Hej och välkomna! Vi ska ta och arbeta med polynom idag. Och vi ska börja med att titta på vad ett polynom är och sen ska vi ta lite exempel på hur man kan räkna med polynom. Men generellt sett, ett polynom består av flera stycken termer, därav namnet poly. Och här har vi då en allmän form att vi har an gånger x upphöjt till n plus an minus 1 gånger x upphöjt till minus 1. Och så har vi ett antal termer a2, x upphöjt till 2, a1. Gånger x och a0. Och då kan man säga så här att den här an, det är koefficienten till den term som har exponenten n. Så a2 hör ihop med exponenten 2. a1 x upphöjt till 1 som vi inte har skrivit ut. Och a0 är hör ihop då med x upphöjt till 0. Men där kan vi bara skriva a0. För x upphöjt till 0 är lika med 1. För att göra det här lite mer begripligt så kan vi ta ett exempel där vi har bytt ut då de här n mot tal som består av siffror. Så kan man tänka sig så här, vi har 12 x upphöjt till 4 plus 2 x upphöjt till 3 plus 5 x upphöjt till 2 plus ett halvt x minus 7 till exempel. Här har vi då ett polynom. Så här är ju koefficienten till fjärdegradstermen, alltså den som har exponenten 4, är 12. Den som har då tredjegradstermen, då, exponenten 3, är 2 och så vidare. Så det här är ett polynom, för vi har flera stycken termer. Vi har en variabel, i det här fallet x, med olika exponenter. Och den här sista har ju exponenten 0, den har exponenten 1. Så den följer det här generella mönstret för polynom. Vi kommer väl kanske framförallt att jobba då med andra grads och tredje grads polynom framöver. Det vill säga att största termen blir då den här termen. Men vi kan också lägga märke till att det står plus överallt här uppe, men vi kan ju fortfarande ha minus. Så i det här fallet så står det egentligen då plus minus 7. Så a0 är lika med minus 7 här. Och det ska vi komma ihåg att det måste inte stå plustecken mellan, utan det kan variera till minustecken också. Och det här är liksom introduktionen på polynom. Vi ska titta på en till film sen där vi har lite räkneexempel.